Okej, okay. 13 och 16. En linje går igenom punkten 1 och negativ 2. Rita linjen om k är lika med 1. K är lika med negativ 3. Och för att rita en linje, ni måste ha två punkter. Men för att försöka säkerhetens skull så ska jag göra med tre punkter. Så vi börjar med den första punkten. Det står här. 1 och negativ 2. Och det skulle varje steg 1 till höger. Det skulle gå upp ett steg istället. Det är den definitionen till k. Till lutningen. Alltså varje steg till höger. Så kommer det till den här punkten. Och när man är klar med den. Så kan man göra faktiskt en linje. Jag använder GeoGebra så det är mycket enklare för er. Så ni kan använda en linjal till exempel. Så gör jag rött i den så att ni ser att det är en annan. Och det är det nästa då. B är jag nu. 1 och negativ 2. Jag är fortfarande där. 1 och negativ 2. Och det skulle vara en steg istället. Jag kan flytta den här så att ni ser. Okej, förlåt. Escape. Jag kan flytta här istället. Så att ni ser. Nu. Varenda steg, säger den, till höger så går jag tre steg istället. 1, 2, 3, där är jag. Nu. Som jag sa till er, det räcker med två punkter. Så ska vi titta redan direkt nu om det går. Så här skulle det se ut. Och jag ska bara göra det till blå så att ni ser skillnaden. Och så där. Och så tittar ni så. Alltså varenda steg till höger. Varenda steg till höger. Och går jag ner. Så är jag där också. Så kan jag göra punkter här också. Oh, det går inte. Den där punkten får vara delete. Och nu ser ni att om jag går igenom en liten center. Så ser ni att ett steg till höger, en uppåt, därför det är positiv. Ett steg till höger, negativ, därför att det är. Det går ner, därför det är negativ. Och det är när ni är klara redan. Ni behöver inte värdetabell om ni kan k och en punkt.